Okej. Jag har kommit fram till någon slags odling här med vakthundar. Det är någon slags tillfällig byggplats, boendeplats. Jag är kluven just nu. De här frukterna, kan man äta dem? Ja. Är inte en kokosnöt? Fundera på bara öppna den och se vad som är i den. Och ifall det smakar sött så är det ju bra. Människor är liksom lagda till att gilla söta saker. Då är det inte giftigt, visst? Ja. En måste ju pröva.